Då vill jag hälsa dig välkommen att vara med och fira gudstjänst tillsammans med oss i Philadelphia kyrkan i Stockholm. Vem du än är, vart du än kommer ifrån, så ska du känna att det här är ett rum som du kan kliva in i. Vi tror att Gud kan tala till oss genom sång, genom tal och genom det som sker i den här gudstjänsten. Idag kommer Lena Tellebo att predika och hon kommer att tala om sjukdom och helande utifrån Markus evangelium. Ett superspännande ämne. Sitt förberedd på vad du kan få ta med dig hem ifrån den predikan. Kom ihåg att också kommentera och skriva vart du är någonstans här i chatten. Och var med på vårt digitala kyrkkaffe efteråt. Nu firar vi gudstjänst. Nu ska vi börja den här gudstjänsten med att sjunga lovsång tillsammans. Och lovsång, det är sånger som vi riktar till Gud. Det kan vara böner, men det kan också vara sånger som egentligen handlar om vem Gud är. Där vi får ge vår kärleksförklaring. Och jag skulle vilja uppmuntra dig där du sitter där hemma. Att faktiskt ta en stund nu och bara uttrycka din kärlek till Jesus. Ibland är det lätt att vi kommer till honom när vi har saker som vi önskar. Och jag är en mor till 3 döttrar. Jag tycker det är fantastiskt när de kommer och ber mig om saker. Men det är också helt underbart när de kommer fram till mig bara för att säga att de älskar mig. Så jag tänker att det ska vi göra här och nu den här första stunden. Vi ska rikta oss mot Gud och säga att vi älskar honom. Gud, du är trofast. Gud, du är trofast. Trofast mot mig. Gud, du är trofast. Trofast mot mig. Stor är din trofasthet. Stor är din trofasthet. Min Gud och Fader, växlingens skugga ej finnes hos dig. Yeah.
trofast mot mig. Gud, du är trofast, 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 trofast mot mig. Stor är din trofasthet. Stor är din trofasthet. Ni är vår morgon, din nåd emot mig. Var dag du åt mig ger det som du nyttigt ser. Stor är din trofasthet. Jesus, vi tackar dig för din trofasthet. Vi tackar dig för den du är. Vi tackar dig för att du är våran Herre. Att du är den som har skapat himmel och jord. Att du är den som vet allting om oss. Du har kraft och du har makt. Men du har också en oändlig kärlek som du bara vill omsluta oss med. Och den här stunden så vill vi bara tacka dig för den du är. Vi tackar dig, våran far, för att vi får tillhöra dig. För att du aldrig lämnar oss. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Oh, I've seen for answers far and wide, but I know we're all searching for answers. Only you provide, 'cause you know just what we
Gud, han är en god, god far som vi sjöng i den här sången alldeles nyss. Och Jesus han säger att till den gode far får vi komma med precis allting vi kämpar med, vi jobbar med, vi sliter med, vi hoppas på. Han är en god far, en god förälder som vill ta emot oss och som lyssnar till det som finns i vårt hjärta. Jag ska alldeles strax läsa upp ett antal bönämnen som har kommit in hit till Philadelphia kyrkan och vi ska be tillsammans för dem. Vi ska lägga fram dem inför vår gode far i himlen. Men innan jag läser upp de här bönämnena så vill jag bara få påminna oss alla om att vi också ska komma ihåg att be för alla de där bro till tro-personerna som vi har skrivit ner här i början på det här året. Var med och be för dem regelbundet och återkommande. Och om du vill ha hjälp i att be för dem under veckorna kan du också jättegärna gå in på philadelphiakyrkan.se/brotilltro. Och så skriver du in ett förnamn eller något liknande på den där listan. Och så kommer andra människor i den här kyrkan att också hjälpa dig att be för den vän som du har, som du längtar efter ska få möta Guds kärlek. Så idag ska vi be särskilt för våra bro till tro-personer, men vi ska också be för några böneämnen som har kommit in hit till kyrkan. När jag läser upp de här böneämnena, lyssna då efter om det är någonting som du särskilt fastnar vid och hugg tag i det böneämnet. En nyfödd pojke där det uppstått komplikationer. Person som sitter fast i missbruk. En vänskapsrelation som har krackelerat fullständigt. Liten kille som har fått diabetes. Person utsatt för ekonomiskt bedrägeri. Kvinna som lever med en aggressiv make. Och en man som lider av ensamhet. Det är enorm nöd i en del av de här bönämnena. Nu hjälps vi åt att liksom lyfta upp det här till vår gode pappa i himlen. Han hör och han vill hjälpa. Nu ber vi tillsammans. Jesus Kristus, vi tackar dig för att vi får komma till Gud som en god far. Tack för att vi får lägga fram precis allting som finns i våra liv, allt som finns på våra hjärtan. Och vi vill först nu här bara lägga fram våra olika bro till tro-personer, de där människorna i vår närhet som vi längtar efter ska få möta din kärlek, Jesus. Du ser precis vilka namn jag har skrivit ner och du ser vilka namn vi alla har skrivit ner på de platser där vi finns. Nu ber vi tillsammans att din nåd, din ande ska få komma till var och en av de här människorna. Sen ser du också, Herre, de här olika böneämnena. Du ser vänskapsrelationer som har krackelerat. Du ser en kvinna som lever i en svår relation. Du ser sjukdom, Jesus. Du ser missbruk. Du ser ekonomisk bedrägeri som någon har råkat ut för. Du ser den som är ensam och du ser alla de här omständigheterna, Gud. Nu bara lyfter vi upp det inför dig, Jesus, i tro på att du
kan göra någonting. I tro på att du kan hela, i tro på att du kan upprätta, i tro på att du kan förvandla situationer som vi tänker är omöjliga att förvandla. Tack käre, käre Jesus för din godhet och din nåd. I Jesu Kristi namn. Amen. I höstas när man kunde mötas lite enklare under en period så startade vi upp en alfakurs i kyrkan i Tyresö där jag jobbar som en del av Philadelphia här i Stockholm. Och vi var ett 20-25-tal som kom till den här alfakursen, ett gäng deltagare som ville utforska kristen tro. Och sen lite senare under hösten så skärptes igen restriktionerna åt och man kunde inte mötas på samma sätt. Så vi tog en liten paus i den här kursen och sa att vi måste titta lite grann på hur gör vi det här på coronasäkra vis innan vi återgår. Och någonstans här i januari, februari någonstans där i liksom övergången så bestämde vi oss för att ja, men vi ska testa att köra igen eller fortsätta kursen. Så vi valde att samlas i små, små grupper så man kan liksom sprida ut sig i rummet och man kan vara säkra på så många sätt som möjligt för att ge de här deltagarna chansen att få göra klart kursen och liksom få göra den här processen hela vägen ut. Och alldeles nyss så hade vi i våra olika smågrupper som samlas på olika dagar och olika tillfällen helig andekväll. Ett tillfälle där man pratar om den heliga ande, pratar om vad han kan göra och hur han vill fylla våra liv med Guds kärlek och Guds nåd. Och i slutet av varje sådana heliga andetillfälle så ber man också för varann i grupperna. Och när jag bara liksom ringde runt till de olika ledarna som hade suttit i de här smågrupperna efteråt och liksom stämde av, vad har hänt och hur har det varit? Det är ju speciella omständigheter, man kan inte göra det på exakt samma sätt och vara lika nära och sådär. Hur har det gått? Så märker jag bara att Gud har verkligen klivit in i de här olika rummen. Och han har gjort någonting. Han har talat till någon. Han har gett profetiska hälsningar till någon. Han har gett någon frid som inte hade frid innan. Han har fyllt med sin närvaro och fyllt med sin nåd. Och då bara slogs jag igen av att mitt under en speciell period som vi är inne i nu så verkar verkligen Gud i sin församling och genom sin församling. Han gör någonting, han talar, han visar, han agerar. Det gör han pågående. Och det vill han fortsätta att göra även efter den här pandemin och långt framåt, långt, långt framåt på många olika sätt. Men för att det ska kunna ske så behöver vi fortsätta att kliva in, fortsätta med våra förböner, fortsätta att ge av det vi har och kliva in att också ge av våra ekonomiska resurser. Så nu skulle jag bara vilja få uppmuntra er alla att ta upp mobiltelefonen, var med och swisha en gåva, ge in i arbetet vi står i som församling. Även om man tänker att mycket ser annorlunda ut, det är lite mer stilla på vissa fronter, så händer det grejer. Gud talar, Gud verkar, Gud gör något. Var med och ge in i församlingen. Om du har ditt andliga hem på någon annan plats än just Philadelphia eller någon av våra enheter, så ge då in i det sammanhanget. Ge till din lokala församling och var med och bygg där du står. Nu ska vi få lyssna på en sång tillsammans när vi ger vår gåva. Gud välsigne dig. Come on, you thirsty, I'll give you water to drink. Come on, you weary, I'll give you peace enough to sleep. Near me.
När vi pratar om helande så är det ofta vi tänker på det fysiska helandet, den medicinska sidan. Och när vi läser evangelierna så kan man ganska snart ana att alla helanden har en dubbel innebörd. Naturligtvis blir någon frisk. Det är något som händer, ett fysiskt under. Men det finns något mer att hitta i de där texterna. Och jag tänkte innan jag går in på bibeltexter inför det här temat sjukdom och helande, så vill jag bara säga några saker. Jag vill säga så här. Du och jag är inte lovade total hälsa här i livet. I den tid som vi har. Utan det är ju så att våran kropp, allt det här, vi är ju utsatta för någonting som kommer att förändras. För livet är så. Så helanden skulle man kunna säga är tillfälliga. De kan hålla hela mitt liv, men ändå så kommer min kropp att ta av. För det fysiska kommer att sluta fungera i våra liv. Och de Jesus helade, de är ju inte helade idag. Eller de som han till och med uppväckte från de döda, de lever ju inte idag. Utan vi är alla utsatta för det som finns, verkligheten. Och så skulle man också kunna säga så här då, att de här stora helande berättelserna i Bibeln, där är inte fokus i första hand det fysiska helandet, utan det handlar om någonting mer, om vem Jesus är. Så skulle man också kunna säga att de här helandena som vi får uppleva ibland, jag själv har upplevt, det är som en smak på vad som väntar. Där Guds riket är och det står att en dag så finns det inte sjukdom och inte sorg och ingen nöd. Och när vi får smaka på det som en dag väntar, det är som när helandet händer. Man brukar säga redan nu, men ännu inte. En smak av det Gud har planerat för oss. Vi läser ju Markus evangeliet nu, och när man läser det så kan man i det se att det är väldigt viktigt just förmågan att se. Markus, han nämner några som var blinda och vad som hände med dem. Och han säger till och med att en del av de blinda, de ser mer än de som kan se med sina fysiska ögon. Jag ska ta med dig till två berättelser i Markus. Markus 8 så står det så här i 26 versen och framåt. Då de kom, alltså Jesus och lärjungarna, till Betsaida så förde man fram en blind man och bad Jesus röra vid honom. Han tog den blinde vid handen och ledde honom ut ur byn. Sen spottade han på hans ögon, la sina händer på honom och frågade, ser du något? Mannen öppnade ögonen och sa, jag ser människorna, de liknar träd men de går omkring. En gång till la Jesus sina händer på mannens ögon och nu kunde han se riktigt och var botad och såg allting tydligt. Jesus skickade hem honom med orden, gå inte ens in i byn. Den andra som jag vill berätta om, det är från Markus 10. Då står det om Jesus och lärjungarna att de kom till Jeriko. Och när han tillsammans med lärjungarna och en stor folkhop lämnade stan satt där vid vägen en blind tiggare, Bartimaios, son till Timaios. Då han fick höra att det var Jesus från Nasaret, då började han ropa. Jesus, Davids son, förbarma dig över mig. Många sa åt honom att hålla tyst, men han ropade ännu högre. Davids son, förbarma dig över mig. Jesus stannade och sa, kalla hit honom. De gjorde det och sa till den blinde, var lugn, stig upp. Han kallar på dig. Då kastade han av sig manteln och sprang upp och kom fram till Jesus. Och Jesus frågade honom, vad vill du att jag ska göra för dig? Den blinde sa, Rabboni, gör så att jag kan se igen. Jesus sa, gå. Din tro har hjälpt dig. Genast kunde mannen se och så följde han honom på vägen. Det här är ju två så olika berättelser och så olika män och
ändå samma utgångsläge. Den första mannen, det förstår mig, han förstod inte, eller han visste inte vem Jesus var, och han sökte inte upp Jesus själv. Det var någon som tog honom dit. Han fördes fram. Men Jesus, han tog mannen i handen. Och så det här med att han spottade på ögonen. På den tiden i det sammanhanget trodde man att saliv kunde ha en helande kraft. Det är som att Jesus säger, ja, så här kan några göra, men jag gör det på ett annat sätt. Och den här mannen hade nog sett tidigare också, för han kände igen träden. Och när han är helad så säger Markus på tre sätt. Nu kunde han se på riktigt. Och han var botad. Och han såg allting tydligt. Den andra mannen, Bartimaeus, som satt där vid vägkanten, han var tiggare. Och helt plötsligt så vet vi både vad han heter och vi vet vad hans pappa heter. Och vi förstår att denne Bartimaeus, han visste vem Jesus var. Så han redan när han hörde att Jesus kom, så bara, jag måste få träffa honom. Han anade att Jesus kunde förändra hans liv. Och så försöker de andra tysta och han bara ropar mer och mer. Jag älskar den här berättelsen. Jag gillar Bartimaeus. Han ger sig inte. Och så säger man, Davids son, förbarma dig. Och så får han komma. Och så Jesus fråga. Vad vill du att jag ska göra? Det som är så självklart. Men han ställer frågan. Och så säger han, jag vill se. Och så på en gång händer undret. Och Bartimaeus, han kallar också Jesus för Rabboni, som är den högsta delen av en andlig ledare. Och faktiskt är Bartimaeus också den enda i Markus som säger att Jesus är Davids son. Det är en oerhört stor bekännelse. De här olika sammanhangen, en som tycks veta vem Jesus är och som vi får veta lite mer om. En som är mer en främling, som verkar inte ens bo i den by där han var och som inte har någon aning. Men Jesus förbarmar sig över båda. Och helandarna är helt olika. Och jag tänker, sån är Jesus. Jag tror verkligen att Gud kan hela människor. Och han gör det olika. Han gör inte skillnad på människor. Och jag tänker att han gör det olika för att ingen ska tro att det finns en metod. Ni vet att där 1+1=2 jämnt. Och att man ska på något sätt, på ett speciellt sätt vara eller på ett speciellt sätt be. Nej, sån är inte Gud. Han kommer som den han är och på det sätt han vill i alla olika sammanhang. Men Jesus såg de här männen och han förändrade och så gjorde han det på sitt sätt. Och jag tror att man också kan få vara med om som den första mannen. Att det händer som i steg. Ett påbörjande av ett helande. Som sen träder in. Jesus, han kan göra det på många olika sätt. Och här är det ju väldigt påtagligt med det fysiska undret. De kan se. Och jag tänker att deras liv förvandlades. Inte bara att de kunde se. Utan de fick en plats i samhället igen. Plötsligt behöver han inte vara tiggare. Bartimaeus, Timaeus son. Utan han kunde på ett annat sätt. Men han valde. Och följa Jesus, står det. Innan jag fortsätter att tänka lite grann till det här så skulle jag vilja ställa en fråga. Vad är hälsa? Vad är sjukdom? Och vad är en helande process som den här blinde mannen? Handlar hälsa bara om det fysiska? Eller sjukdom om det fysiska? Eller är det så att man kan vara frisk fastän man har något fel på sin fysiska kropp? Kan det vara så att man är fullt frisk fysiskt men ändå är man sjuk eller trasig, något som begränsar mitt liv? Jag tror ju att det är så. Och jag tänker på flera jag har mött. Och inför den här predikan så tänkte jag på Märta. Märta jobbade som församlingssyster här i den här församlingen och många andra församlingar. Hon gjorde ett fantastiskt arbete, så blev hon sjuk och kroppen bröts ner mer och mer. Hon bodde i min lägenhet, den lägenhet jag har idag, där bodde Märta. Och Märta, hon blev sittande i rullstol och så småningom blev hon mycket, mycket, mycket sämre. Hon kom på ett hem. Och på slutet kunde Märta
prata och vara helt klar i huvudet kunde bara röra på en hand. Men Märta var en av de friskaste människor jag har mött. Hon var så levande. Och vet du, när hon var på det här hemmet där hon var och när någon skulle dö, då hämtade man Märta i hennes stora klumpiga rullstol för att hon skulle vara där. För hennes friskhet gjorde något i hela rummet. Jag tror att du och jag ska tro på helande. Att Jesus kan och det kan förändra våra liv. Men jag tror också att man kan få se ett större perspektiv. Att se någonting mer än bara det fysiska helandet. Och de här helande berättelserna, de har något djupare i sig. Att man ska få se något mer. Vad är det? Jo, men här upptäckte de vem Jesus var. De såg något mer, de såg något mer med livet. Och jag tänker att livet med Jesus är just det. Att få se något mer. Inte vara begränsad av allt det där som är här. Utan att det finns något mer. Bartimaeus, han såg. Han visste vem Jesus var. Det finns en passande formulering som finns i Bibeln. Det står om ett inre öga. Jag tänker att Bartimaeus, han såg med sitt inre öga. Och det gjorde hela skillnaden. Vi har inte blivit lovad full fysisk hälsa. Men när vi tar emot Jesus i våra liv, då startar det någonting här inne som är ännu större än ett fysiskt helande. Och Paulus, han uttrycker det så här. Även om min yttre människa bryts ner, så förnyas likväl min inre människa dag för dag. Vi är utsatta för det som händer med världen. Vi kommer att brytas ner, men inte vår inre människa. Och det som hände i Bartimaeus och den andra mannen, det var något som hände med dem inre, i deras inre människa. Och det kan ingen ta ifrån dem. Två berättelser som handlar om att se och få sin identitet i någonting som är djupare än det som begränsar mitt liv. Kanske är det du och jag behöver idag. Att se någonting mer, oavsett hur du har det. Att få perspektiv. Att få se vem Jesus är. Att få se lite mer om vad livet är. Eller hopp. Eller framtiden. Att ditt inre öga skulle få ljus. Så att du kunde få se någonting mer än bara det som är runt omkring. Det är vad tron handlar om. Och jag är någonting mer än det som har begränsningar i mitt liv. Eller det som bryts ner i min kropp. Och jag brukar ofta använda ord som jag har hört många gånger bes i vårt team. Tack för det mått av hälsa jag har idag. Det perspektivet, att se att det finns något som är större. Men tack för det jag har. En sak vet jag, att Jesus vill röra vid dig idag. Han kan hela och han vill hela. Och det händer på olika sätt, så var lite uppmärksam på det och tro inte att du vet i förväg, för Jesus kan överraska. Ibland helar han oss inte. Det fysiska får vara, men han kommer aldrig att svika din inre människa. Han kommer alltid att möta och låta den inre människan få en styrka så att det blir ett större perspektiv i livet. För att leva med honom i mitt liv och i mitt hjärta, det påverkar allt. Att få se vem han är. Vi ber tillsammans. Jesus, tack för att du är den du är. Du är den som har all makt i himlen och på jorden.
Och du är den som kommer oss människor till mötes i våra olika sammanhang. Och du kommer på olika sätt. Tack för att du är så rik på det. Jesus, tack för vad du har gjort i mitt liv. Jag vet vad det är att få uppleva det där helandet. Men Herre, jag vet också att det helandet och min inre människas styrka, det är det som har gjort att livet blir enklare att leva. När jag ibland får ana storheten i dig och se perspektiven på ett helt annat sätt, då hamnar allting som på plats. Nu vet du, alla människor som ser den här gudstjänsten som är med, du vet var de är och du kan komma och möta just på det sätt som de behöver. Överraska någon. Låt någon få ljus till sitt inre öga och få hopp för livet, för framtiden. Tack att du är en helande Gud. I Jesu namn. Amen. Inget löfte om fred här på jorden, om en kropp utan sjukdom eller kärlek utan svek. Det finns inget löfte om kraft utan vila, om jubel och framgång eller guld i överflöd. Ropa i dödsskuggans dal. Det
Lena har predikat om sjukdom och helande idag. Och jag har vid några tillfällen mött människor som faktiskt har upplevt ett övernaturligt ingripande i sin kropp. Man har blivit helad på oförklarliga sätt. Och det är alltid fantastiskt när det händer. Det är något otroligt som ibland kan dyka upp i våra liv och som vissa människor har fått vara med om. Men det jag insett det är också att det absolut viktigaste helandet som en människa kan uppleva, det är inte ens fysiskt i det här livet vi lever i nu. Utan det viktigaste helandet som en människa kan uppleva, det är helandet av relationen mellan Gud och människor. Det som sker genom Jesus Kristus. Och vi tror att det räcker med att säga sitt ja till Jesus för att den relationen ska helas och upprättas. Så om du har suttit på den här gudstjänsten idag, varit en del av den här gudstjänsten idag och känt att någonting på din insida har vaknat till liv. Du har känt en längtan kanske vaknat till liv. Du har fått något sorts hopp om att det finns en möjlighet att få kontakt med en levande Gud. Då skulle jag bara vilja få uppmuntra dig att säga ja till Jesus den här dagen. Det gör du där hemma väldigt, väldigt enkelt genom att bara öppna ditt hjärta och säga till honom: Jesus, här är jag. Jag kommer precis som jag är och jag sätter min tillit till dig. Jag säger mitt ja till dig, Jesus. När vi tar ett steg mot Gud så tar Gud ett steg mot oss, står det i Bibeln. Lita på det och säg ditt ja. Gå sen också in på jatilljesus.se och så kan vi få hjälpa dig och guida dig liksom vidare i de här stegen som följer efter det här första inledande steget som du har tagit den här förmiddagen. Nu efter gudstjänsten så kommer vi att ha ett digitalt kyrkkaffe. Var jättegärna med på det, haka in i det och klicka på länken som finns här. Och jag vill också bara påminna dig om att be den här veckan som kommer särskilt för din bro till troperson. Om du är som jag och har svårt att komma ihåg på egen hand, skriv då in i din kalender i mobilen någon tid där du vet att här kan jag bli påmind om att be. Och så gör du det. Testa att göra så under en vecka och sätt liksom en rytm i kroppen. Be för din bro till troperson. Ta också till sist emot Herrens välsignelse i våran gudstjänst. Herrens välsignelse över din vecka och över det liv som du står i och lever just nu. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och kan ge dig av sin frid. I Faderns och i Sonens och i den helige Andes namn. Amen.